Tobbe Hedin här igen. Nu ska vi göra en rolig fluga. Som jag tycker är väldigt rolig, själv i alla fall. Kommer använda den här lång här chinillen som ribb och hackel. Och ja, jag tycker det är ett helt fantastiskt material. Den här flugan som är vit och är uppbyggd av en kropp med gummiben och en kropp som är hacklad med lång här chenill och en liten vinge. Och ett mödlerhuvud med ögon. Alltså en mycket bra fluga att fiska. Du kan ha den och fiska både i havet, på kusten, efter havsöring. Och du kan ha den och fiska i älvar. Kanonmönster, speciellt på våren när det är kallt i vattnet. Börja med lite tudslang. Behöver två bitar, jag tar en. Fram vill jag ha en liten orange punkt. Sen vill jag binda den på en genomskinlig annan slang. Så jag skär mina bitar för jag tycker det är lagomt. Sådär. Tar sen min lilla tändare. Välter ner en liten krage. Blåser på den så den fastnar ihop. För jag ihop den över så där. Och den sitter som berg. Nu sticker vi förra på den på slangen. Eller att hitta in här i hålet. Så, trycker på den så. Och på den här flugan använder jag ingen förtyngning eller någonting sånt. Utan den här vill jag att den ska vara ganska lätt att sväva fram i vattnet. Så det är bättre att fiska med typ en sjunkande lina istället. Så nu börjar man att fästa in vindtråden. Gå upp på den här tunnare. Och när jag kommer nu då fram till så gör jag någon varv extra. Precis vid den här lilla kragen där inne som blir. Så nu kommer den här slangen att sitta kanonbra. Jag fortsätter att linda bakåt. Stannar, lämnar ungefär en 6-7 mm. Här ska jag nu fästa in ett Mirage. Saltvattensflash. De reflekterar väldigt fint och passar väldigt, väldigt bra till som kroppsmaterial. Så jag tar en liten bit. Mirage flash. Den här är lite tjockare än den vanliga Mirage flashen. Den här används till saltvattensflugor. Och just för att de fiskarna har lite större tänder. Den lindar jag med bindtråden framåt ungefär. En centimeter. Ta lite snabblim. Det på lite grann ovanpå. Sen tar jag miragen. Lindar den ganska hårt. Tätt framåt. Nu gör jag snabblimmet att miragen sitter kvar. Nu kan man fiska vilken fisk som helst med det här. Och den kommer inte att gå sönder. Fäster in den. Och klickar av överblivet. Linda något varv. Nu var det dags för lång här chinillen. Jag tar ut den. Bit jag tycker är lämplig. Klipper ner. Då fäster jag in den bak här på undersidan. Sådär. Och nu som kropp, efter jag ska använda den här som både ribb och hackel. Som gör att själva flugan, ja, så att själva dubbingen och flugan håller. Då ska jag använda ett Wing and Flash i färgen Pearl Blue. Och drar jag korta bitar av Wing and Flash. Jag tycker det är ett jättebra material och använda som dubbingmaterial. Lägger jag på. Ska täta varv
se till så att det blir som en liten bulle så där. Fortsätter jag ta lite mer. Fortsätter att döbba fram. Jag försöker inte ha på för mycket dubbing varje gång, utan jag häller på några gånger och häller på lite istället varje gång. Just för att ha lite kontroll på hur stor kroppen ska bli och så. Så där. Nu var det dags för att hackla. Då gör jag likadant på den här som jag gör, har gjort på, som man gör när man gör ett vanligt kroppshackel eller häller på en ribb. För hacklarna bakåt. Lindar framåt så här. Några varv. Tills jag kommer fram hit. Lindar jag ett varv extra. Så. Fäster den med bindtråden. Några varv så där. Bra med saxen. Så. Fökta den här lite grann, dra den lite bakåt. Och så där, så har vi kroppen som är klar. Då kan man ta, då brukar jag ta min lilla borste. Det finns ju massor av borstar på marknaden att använda som funkar. Jättebra. Använder min gamla tandborste. Går också bra. Så där. Nu har jag borstat ut materialet ut med själva långhärfibrerna. Och sen tar jag i från ovansidan. Klipper av den lite grann så där. Taperar ner den lite bakåt. Jag vill ha kvar de längre fibrerna fram. Jag vill ha kortare fibrer bak på flugan. Så att det blir en som en konisk tapering neråt. Sen om det är något strå som sticker ut, det gör inte så mycket för att det ska vara lite flash och grejer. Den här kommer nog ligga bakåt så här mot kroken och flasha. Så där fäster vi till den där. Ja, då var det dags för första lilla hårtussen på den här. Då börjar jag med lite en bit räv. Då börjar jag med en liten bunt så här som jag vill att den ska gå precis bak till ungefär till kroken sluta. Jag använder lite styvare. Jag vill gärna ha lite styvare rävhår med lite täckhår under. Som gör att det övre håret som ska vara lite mjukare fastnar lika rätt i kroken. Lägger jag bara in det här. Lilla bunten. Jag tycker lagom så där. Fäster med några varv. Se till så att det där ser bra ut. Klipper av. Framför så där. Så. Ser riktigt bra ut. Då var det dags för ett första hacklet. Till det hacklet väljer jag ett vitt slappenhackel. Slappen är ju ett tupphackel som är ganska långa fibrer på, väldigt mjuka och fina. Så även på de här finns det här fluffet som jag gillar på hackel. Och det gäller bara att hitta något som man tycker är lagom. Och jag väljer det här. Gör likadant som på alla andra hackor. Så vänder jag på ett. Tills jag tycker jag hittar en bra storlek. Så där. Klipper till ett liten trekant. Fäster in. Linda fram. Sen brukar jag alltid göra så här. Jag brukar ta en liten på första vingen när jag sätter in den. Jag brukar alltid ta en liten droppe lim. Lägga dit bara. Så. Så inte vingen. Första man gör. På den första fisken man får på flugan så lossnar den. Den börjar jag lägga lite försiktigt hacklet i limmet. Kommer även hacklet att hålla. Man får vara noga med bara att man inte lindar fast själva fibrerna i limmet så att säga. Lindar jag tills första varvet av. Det har varit bra. Så där. Alldeles lagom. Fäster hacklet. Bra. Så.
Nu har vi en början på flugan. Nu ska jag ha en bit flash. Och till den här flugan väljer jag att använda den här tunnare mirageflashen. Som är opalfärgad, samma som kroppen. Men som ni ser så är den här mycket finare och tunnare. Och passar jättebra i vingar. Och den här flugan ska glittra ganska bra och synas. Så att här tar jag några stycken. Jag lägger in dem. Ovanpå. På hälften. Viker bakåt. Och fäster så. Kolla så att det ser bra ut. Klipper av lite olika längd på dem. Och det gör man bara för att de inte ska kladda ihop i vattnet utan de ska börja röra sig lättare. Ja, då var det dags för övervingen så att säga. Och det använder jag ett 3XL vitt rävhår. Och det får också gärna vara lite täckfiber eller täckhår kvar i ett. Jag tycker det är bra. Och så ska det vara lite krusigt. Jag tar en bit. Och den biten nu då ska vara lite längre än den första biten. Så man taperar upp vingen ungefär 20 cm kanske. Eller 20 mm. 20 mm längre än den första vingen. Fäster in det här. Så. Klipper av. Så. Dra några varv intro så. Vi ska lägga på en övervinge. Men nu vill jag ha två strån av det här fantastiska materialet. Som heter Gliss & Glow. Som ett litet, jag vet inte, det är ett litet våfflat flash. Som reflekterar väldigt mycket ljus. Så att, två strån. Lägger på. Sprider ut ett vike bakåt. Anledningen att jag viker stråna så där dubbla är för att man kan binda in dem ett och ett. Men då är det så lätt att de lossnar och att de glider ur själva flugan. Nu sitter det här som berg. Så, nu ska jag ta den längsta biten hår. Det ska vara en ganska tunn vinge som börjar leva fort när den kommer ner i vattnet. Då tar jag lite hår, mäter in det först så jag ser att det blir lite längre än den andra vingen. Så får man en jämnt fint taperad vinge som börjar röra sig jättefort och fint i vattnet. Direkt flugan landar. Så, vi klipper en bit. Här var lite mycket öl på. Så då tar jag min lilla karda. Tar bort lite öl. Kolla så att de är jämna och fina. Tar bort överblivna strån. Passar in den. Lägger på. Och här, sista vingen, då försöker jag vara noga och sprida ut. Så att den blir jämn över, så att den täcker under delarna. Man binder ner vingen lite grann på varje sida så här. Då fäster med några varvbindtråd. Klipper av. Så där. Nu är det dags för lite lim. Men först ska vi ha lite gummiben. Jag använder mig av de här. Firetip gummibena. Som jag tar och fäster in. Gummibena har kommit och blivit populärt de senaste åren. Och även på lax- och havsöringsflugor. Jag sätter in dem. Binder in dem på mitt sätt så här. Oj. Så. Sen kan man frisera till dem efter. Jag börjar med att klippa den där. Mitten klipper av dem där. Ja, så var det dags för lite säkerhet på den här vingen också. Och på gummibenen. Det är man i lite.
lite lim. Nu har vi kommit fram till det främre hacket. Här kör jag med ett vitt Ollebaggerhacker. Det här känner alla igen från mina tidigare flugor. Jag gillar ju de här Ollebagger-grejerna. Mycket fina hacker. Jag kan pröva att byta ut ett på flesta av flugor. Även vanliga, traditionella laxflugor. Kan man testa att göra ett hacker framme på någon. Så. Klipper vi till. En liten triangel på det. Fäster vi in ett sådär. Få med alla hår åt rätt håll. Sådär. Fortsätter vi och för alla fibrer bakåt. Återigen så använder inte jag någon hackeltång. Utan ja, det är helt enkelt en sån grej bara att jag har lärt mig. Lärde mig aldrig med hackeltång, så att alltid gjort med bara fingrarna. Och det är svårt att börja med. Sådär. Fäster jag in hacklet. Det gör ingenting om det ser lite sådär spökigt ut. Det ska vara klippat. Så. Ingen tråd. Tar jag min lilla borste igen. Borstar jag till hacklet. Där hade vi en dött i dött. Bort. För hacklar lite grann bakåt. Och så. Sen. Igen. Gummiben. Dra med bit. Så mäter jag in dem så att de ligger i. De blir lika långa så här. Jag viker dem dubbel. Lägger dem emot. Ja. Så. Matchande. Mäter in den längd jag vill ha på dem. Binda fast. Justera lite grann. Där. Klippa på mitten. Så. Säkra med någon gravar tråd. Lite snabbt på med lite lim igen. Gummibenen sitter kvar. Så. Behövs bara lite lim. Sådär. Nu var det dags för det lilla mödlerhövet. Använder vitt hjorthår till det. Och då tar jag och klipper en bit. En bunt. Även här så är jag också att jag använder samma tunna Benicci-tråd som jag gör när jag binder hela flugan. Jag vet att det är många som byter till en tjockare tråd, grövre tråd, men jag brukar ta det lite försiktigt istället, så funkar det jättebra för mig. Jag lägger på bunten runt. Spinner runt tråden några varv, sen drar jag lite försiktigt med så här. Så. Har jag fått fram första delen. Jag lägger på ganska lite hår och så lägger jag på flera gånger istället. För att få ett lite tätare huvud. Dra tillbaks allting. Säkra något varv. Ta en till bunt. Bortlösa. Klipper en till bunt. Ta bort lite lösa fibrer. Fäster in, sprider den runt lite grann. Där. Lägger på en 3-4 varv. Sen drar jag åt. Så. Så efter jag lägger på lite mindre bitar så. Nu packar jag över lite grann sådär. Så efter jag lägger på lite mindre bitar så brukar jag ta 3. Jag brukar avsluta med en liten bit bara.
som ska bli fin och täcka. Täcka de föregående bitarna. Tar jag inte allt för mycket utan jag bara tar en liten bunt så här. Sprider runt. Igen. Håller i allting. För runt min tråden och varm. Och så drar åt. Så. Sen pressar jag alla hår bakåt. Så får de jämnt packade. Bara med fingrarna. Finns ju, man kan använda sig av olika hylsor och sånt. Grejer och olika verktyg för att få till det. Men jag brukar använda alltså försöka trycka tillbaka hela tiden så att jag får en jämn och fin avslutning. Så. Sen var det dags för att sätta dit en kona. Ska vi se, jag har någon kona. Här har vi en kona. Här tar jag en silverkona för att jag ska få en färg som jag tycker passar in i den här flugan då. Och silver och vitt då, tycker jag passar bra. Och då använder jag även en mediumkona här. En lite lättare. För jag vill ha en fluga som inte är för tung fram. Utan jag vill ha en så att den simmar mer. Inte så vågiga rörelser. Eller inte så upp och ner rörelser. Utan jag vill ha mer att den går lite vågigt. Så jag har på den. Ta lite lim. Jag tar lite lim. Sprider på. Jag tar en kona. En silver mediumkona. Trycker på konan bakåt. Vänta tills den suger fast så där emot. Bra tråd. Så där. Nu är snart flugan färdig. Nu ska vi frisera till bena. Vi ska frisera till ett huvud. Så då tar jag av flugan från städet. Kollar även bena. Längden på bena. Klipper jag till. De ser bra ut. Så där. Så börjar jag frisera till mitt lilla mödlerhuvud. Då tar jag saxen och lägger in från sidan. Man passar så man inte klipper av. Någon hackar eller någonting. Jag börjar alltid klippa mina mödlerhuvud framifrån. Så avslutar jag vända och jämna till dem lite grann på andra håll. Det är ganska tidskrävande med just de här mödlerskallarna. Brukar jag ta och dra fram lite hår så här. För ihop flugan. Då klipper jag från det här hållet. Vänder jag håll. Jag ser så jag får med alla möjliga. Mödlerskallar har ju blivit väldigt populära på havsöringsflugor. De senaste åren har bara så har det poppat upp massor med mönster med mödlerskallar. Och de fiskar riktigt bra. Troligtvis är det väl ljudet. Som sprider sig av hjorthår i vattnet. Det blir en sorts vibration som gör att fisken både hör och tycker det är trevligt med. Med mödlerflugor. Sådär. Sen brukar jag alltid lämna lite av de längre håren bakåt. Jag brukar gå över flugan en gång till och klippa av de här. Så att det blir jämnare spetsar bara. De här längre håren brukar jag försöka lämna några av. Det hjälper till bara att styva upp vingen lite grann. Så gör lite mer liv och rörelse. Och som sista så klipper jag
bara runt så här på skallen. Den här masthuvudet, konan. Så där. Då var mitt mödlerhuvud klart. Nu återstår bara två saker på den här flugan att göra. Nu ska den få ögon. Och då sätter jag tillbaka den lite snabbt på städet. Så. Och som ögon använder jag så här epoxy eyes, glow in the dark, med självlysande i mörkret. Det är en häftig effekt. Börjar man vrida städet snett först upp på den ena sidan. Tar jag en droppe lim direkt på mödlerhuvudet så här. Sen tar jag ett öga. Då använder jag en liten nål som hjälpmedel. Tar ut ögat. För det på plats på flugan. Dra bort det. Trycker fast. Så. Sen vänder jag på flugan till andra hållet. Tar en till droppe lim. Tar mitt andra epoxy eye här. Fäst in det. Trycker fast. Nu trycker jag de här på plats. Att de sitter. Och de här har sugit fast nu i så bra hjorthåre och i limmet så att det är ingen fara att de lossar. Nu tar jag bort flugan. Och så ska vi ta rakbladet och skära av främre biten av slangen. Sparar väl 3 mm. Plockar fram min tändare igen. Smälter ner kragen. Lägger flugan på städet. Inte alltid lätt att träffa på. Skjuter på den, så. Och så där. Var en fluga klar. Och det här är en fluga då som jag sa förut kan användas både till kust och till älv. Och använda den gärna i lite färgat vatten. Vitt syns bra i färgat vatten. Men just kallt vatten på våren är här en otroligt bra fluga. Som jag tror ni säkert kommer ha stor glädje av i framtiden.